Du är sommarkalas. Det sa en femårig liten pojke till sin dagisfröken. Du är sommarkalas. När jag hörde det där då tänkte jag så här, vad menar han med det där att hon var sommarkalas egentligen? Om jag själv skulle tänka på vad är ett sommarkalas för mig, så tänker jag att det är ett stort uppdukat bord på en grön gräsmatta. Det är en tårta mitt på det bordet. Det är paket och de ska gärna vara stora. Och sen är det ballonger. Det är en fiskdamm. Och sen så är det oväntade saker som händer i den här festen som man inte vet så mycket om. Men de är bra, de som händer. Och sen måste det också finnas ett moment där man blir jagad. För det tycker man om när man är på sommarkalas. Och jag vet inte om det var precis det den här pojken tänkte på när han tänkte på att hon var som ett sommarkalas. Men jag tänker att på något sätt så var hon som en värd för en fest, fast för dagiset. Och hon skapade på något sätt ett väldigt vänligt rum där. Ett vänligt rum där han kunde bara vara sig själv. Ett rum där han kunde leka i fred, där han kunde känna sig trygg framför allt. Och sen var det någonting också som gjorde att han kom dit med en förväntan. Det kommer att hända någonting idag. Vi har ett sommarkalas här nära mig. Det kommer att hända någonting. Någonting spännande. Jesus är ungefär som den här dagisfröken, tänker jag. Därför att han i evangelierna är den här världen som ställer sig där och skapar ett rum. Han skapar ett rum, ett vänligt rum där människor börjar slappna av och där de börjar kunna också lära känna honom och öppna sig för honom. Och i den här judiska kontexten där han finns så är festen ganska stram. Och det finns ramar för hur man har fest. Och Jesus bara vänder upp och ner på festkonceptet. Han säger, alla får plats här i festen. För en fest så behövs det en värld som öppnar det här vänliga rummet. Och jag vet att Gustav kommer att prata om det här idag. Han kommer att möblera de rummen alldeles strax.